Nu får jag just höra i mitt öra här att eh, Claes Östergren är en av dem som också begär utträde, mm. enligt Dagens Nyheter. eller kanske du kan kommentera? Björn Nej, jag kan inte kommentera det mer än att eh, det gör han helt rätt i. Därför att Svenska Akademin är den bemärkelsen som, som vi har känt den fram till igår kväll. Det vill säga en institution, betydelsefull institution i Kultursverige som åtnjuter bred respekt, både i det svenska kulturlivet och internationellt. Som har en förebildlig funktion, precis som Anna-Karin Bylund vittnade om. Väldigt gripande, tycker jag, om hur barn ser upp till, till Nobelpriset. och till Den verksamhet mm. som begrips. Den begrips. institutionen, som fanns fram till igår kväll, den är borta. Den har upphört att existera. Den svenska akademin som finns nu består av ett, ett litet antal personer som öppet har deklarerat att man avser att bortse från det vanliga rättssamhällets normsystem. Man har deklarerat att man struntar i sexuella trakasserier och övergrepp precis som mm. de som du har berättat mm. om här Elise, om de inte drabbar ledamöterna själva. Mm. Och det var och man säger rakt ut att en rekommendation från en välrenommerad advokatbyrå om att gå till de rättsvårdande myndigheterna med, med, och anmäla. Mm. Mm. De struntar man i. Mm. Man har sagt att vi står över eller vid sidan av samhället. Men vad man därmed har visat i allmänhetens ögon det är att man står långt under samhället. Mm. Förtroendet för Svenska Akademin idag är fullständigt bortblåst. obefintligt. Och det här kommer att påverka den här institutionen för lång tid framöver. Jag har svårt att se hur man till exempel ska kunna välja in kvalificerade ledamöter. I den här församlingen. i den Vem vill sitta i den här gruppen? av människor? Mm. Och vem vill motta ett Nobelpris? Ja, vem vill motta ett Nobelpris när man kommer till Sverige och det som kommer att att hända är att man utsätts för frågor om mm. vandeln hos Svenska akademin. Ja, vi, vi har fått en kommentar från en av ledamöterna som ju också gick ut i ett väldigt hetskt angrepp mot Sara Danius och det är Horas Engdahl. Han säger så här till oss. Det råder nu eldupphör hos oss och jag förväntas inte tala mer i medierna på ett slag. Och sen är det ytterligare en ledamot, en kvinna som, den, som nyligen blev invald. Jane Svenungsson, som inte var med, ska vi säga, igår kväll. På mötet. Hon säger att det är givetvis förfärligt tragiskt att ytterligare två kvinnor nu drar, tillbaka, drar sig tillbaka från akademin. Men givet akuta läget och den pågående drevet så tror jag att akademin pressades till en situation där detta till sist var den enda utvägen. Jag hoppas nu varmt att inte Sara Stridsberg lämnar vilket skulle vara förödande på alla sätt. Det är en svår tid för akademin som de har framför sig. Jag kommer för egen del att göra allt jag kan för att vara med i det av förnyelse som akademin står inför. Sara Stridsberg, som ju var hela tiden nära in till Sara Daniel såg man ju på bilderna här. Vad tror ni? Sitter hon kvar? Ja. I nuläget känns det som en större uppoffring att sitta kvar än att gå. Men det jag tycker det, det beslutet är upp till henne. Och jag tycker att hon har handlat hedervärt genom hela den här situationen. Mm. Och var en av dem som höll talet häromkvällen när priset till Agneta Pleijel delades ut. Mm. Eh, vad, vad blir det då? Du beskriver att nu är liksom det slut med akademin och trovärdigheten. och De är inte beslutsfähiga heller att fatta beslut om Nobelpriset. om jag förstår saken rätt. Jo, det kan det ja. nog vara, därför att de där stadgarna har ju visat sig förvånansvärt böjliga mm. jämfört med vad man under alla år har, har sagt, att de är oroliga. Det som kommer hända nu är väl troligen att kungen kommer att göra någon slags tolk, omtolkning av detta och säga att de som vill lämna akademin, de får lämna akademin. Mm. Vilket betyder att man då kan välja in nya ledamöter. Det här är ju fullständigt liksom, är ett förnuftigt förnuftig organisation, så hade det här införts för länge sedan naturligtvis. Kerstin Ekman mm. har inte deltagit i arbetet på 30 år. Mm. Den är stol tom. Men det som kommer hända med det är att man också då kommer att förändra institutionens karaktär, alltså rent konstitutionellt. Den har levt högt. Många ledamöter har levt väldigt högt på det här att de har haft livstidsmedlemskap. Det har givit dem ett slags Mytologiserad självbild där man just har trott sig stå över allt ansvar som utkrävs av vanliga samhällsmedborgare. N när den här bestämmelsen kommer att man kan utträda, man mm. kan lämna, man är inte medlem på livstid, då kommer hela den här statusen av ett slags halvgudar som en del av dem har, den kommer att försvinna. Puf! Hela magin runt akademin är borta. Ledamöterna, vad är de nu? Ja, de är ledamöter i en vanlig prisgörning. Okej, det får bli sista ordet just nu. Vi ska